10 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Start. Till krön till höger 5,50 och vänster 5 minus 50. Och höger 6, 120. Och vänster 4 plus krön 60 och vänster 6. Och höger 6 till vänster 6 av litet krön 50. Pass upp kort vänster 4 minus i vägskäl trångt. Vänster 4 minus här, kort. Till kort vänster 2. Kort vänster 2. Och 100, och krön 80. Och vänster 6, 100, krön förbi låda 60. Och vänster 5 minus öppna och nyper till vänster 6, 40. 5 minus öppna och nyper. Till vänster 6, 40. Och höger 4 plus förbi låda, nyper ner vänster 2 plus. Förbi låda, nyper ner och vänster 2 plus, alltså öppnar. Upp och höger 2 plus, stein inner. Höger 2 plus, stein inner. Och nyper över krön 50. Och vänster 4 minus över krön och ner 60. Pass upp vänster 2 minus ner 30. Och pass upp hörnål höger plus sten inner. Hörnål höger plus sten inner 40 och vänster 4 minus. Vänster 4 minus alltså till höger 6 och uppe vänster 1. Pass upp sten utåt. Och höger 3 krön och vänster 5 och höger 5 över krön. Och vänster 3 plus. Till höger 3 plus över litet krön. Till vänster 4 och krön till vänster 4. Pass upp mellan stenar. Vänster 4 pass upp mellan stenar. Och höger 3 minus över krön. Öppnar ni på 2. Öppnar ni på 2 och trångt. Och vänster 2 sten ut då. Och höger 1 i vägskäl. Till vänster 2 minus. Åh vad mörket. Och höger 5 minus till höger 4 plus. Och ner över krön nyper. Höger 4 plus ner över krön och nyper till vänster 5 till höger 2 minus. Vänster 5 och höger 2 minus alltså här i vägskäl. 50 och höger 5 minus. Höger krön 60. Och vänster 4 60 och vänster 2 plus. Vänster 4 60 och vänster 2 plus. 40 och höger 2 plus. Och vänster 4 plus. Till höger 4 plus 80 och pass upp höger 3 över krön, pass upp trångt. Höger 3 över krön, trångt här alltså. Där framme, barnet. Höger 3 över krön, trångt och vänster 3 minus halvlång över krön 30. Och vänster 4 plus till höger 2 plus. Vänster 4 plus till höger 2 plus 80. Och höger 5 plus 120. Och vänster 4 över krön öppnar halvlång över krön 50. Öppnar halvlång över krön här 50. Och höger 2 plus nyper smalt. Där nere. Höger 2 plus nyper smalt 60. Och vänster 2 minus dike utåt. Till krön 40 och höger 3 plus. Och till vänster 5 minus halvlång till luft. 60 och höger 5 minus öppnar och nyper något. Till vänster 2 plus upp halvlång över krön. Men 5 minus här öppnar och nyper något. Till vänster 2 plus upp halvlång över krön. 30 och höger 2 öppnar för förbi låda. Höger 2 öppnar förbi låda sen. Och vänster 5 pass upp litet krön och höger 2 plus. Vänster 5 alltså och sen litet krön och höger 2 plus. Till vänster 4 minus. Till vänster 4 plus 60 och höger 4 plus 120. Och vänster 5 minus över litet krön stein inner. 180, asfalt. Här går det asfalt och höger 5 över krön nyper något. 100 förbi vägskäl. Och pass upp vänster 2 minus trångt. Vänster 2 minus trångt till höger 3 minus. 60. Och öppen höger 1 i vägskäl, stein inner. Här framme, öppen höger 1, stein inner. Grus till vänster 5 minus 50. Och höger 4 över bro. Till vänster 6 över bro. Och höger 6, 60 och höger 5 minus över litet krön på 4 till vänster 4. Han tar på 4 här till vänster 4. Och sen höger 6,50.
Och vänster 4 plus till höger 4 minus över grön. Och vänster 5, 60. Och vänster 4, 60. Grön 30 och höger 4 plus öppnar 60. Och litet grön höger 4 plus ny på något över grön ner 120. 4 plus här ny på något över grön ner 120. Och vänster 6 över luft till vänster 5 över grön extra lång över luft. 6 här och sen extra lång 5 här över grön och sen över luft. 50 och sen höger 4 plus. Luft här och sen höger 4 plus. 80 och höger 4 plus igen över litet grön 100. Och vänster 5 minus 60. Och höger 5 minus 80. Oh, bra. Höger 5 minus 80 och vänster 5 100. Och grön ner vänster 4 plus till höger 4 över gupp. Grön alltså ner vänster 4 plus till höger 4 över gupp. Till vänster 3 plus upp 80. Och grön förbi låda. Grön förbi låda alltså. Och pass upp höger 5 till höger 1 i vägskäl. Dike ytter. Höger 5 till höger 1 i vägskäl. Dike ytter. Till höger 4 minus över grön. Sten inner. Till vänster 5, till höger 5, 50. Och vänster 5, 80. Litet grön. Och vänster 5, minus 60. Och höger 2 plus den ena. Höger 2 plus den ena här. Till vänster 3, minus 60. Och höger 5. Upp till höger 5 igen. Till vänster 4, 50. Och grön 30, pass upp, vänster 4 plus ner över grön. Här, pass upp, vänster 4 plus över, ner över grön här. Till nypar 2 och höger 2. Håll i, håll i, håll i. Ja, till höger 2 minus, pass upp, sten in. Wow, han push. Till vänster 3 plus nypar 2. Vänster 3 plus nypar 2, grön förbi låda. Höger 2 plus. Till vänster 5 minus 80, pass upp, höger 2 minus. Vänster 5 minus här och sen alltså höger 2 minus över grön till vänster 4 minus halvlång 100. Och höger 5 minus över grön och vänster 6 grön. Höger 5 minus sten ytter. Alltså höger 5 minus sten ytter och vänster 5 och höger 6 över grön 80. Och vänster 4, 50 och hårnål vänster i vägskäl. Och trångt alltså. Här kommer vänster 4, 50 alltså hårnål vänster i vägskäl trångt här. 200. Och där framme är höger 4 plus till vänster 6, 100. Och vänster 5 över litet grön 40 och höger 4 minus. Grön till vänster 5 minus. Höger 4 minus här, så grön till vänster 5 minus. 80 och höger 6 till vänster 6 över litet grön till höger 5 plus 60 och höger 4 plus. Vänster 6 över litet grön till höger 5 plus alltså och sen höger 4 plus 60 och höger 4 plus igen 60 och vänster 6 till litet grön. Och höger 5 minus förbi mål 50 och vänster 6 till höger 5. Alltså vänster 6 här till litet grön och höger 5 minus förbi mål. Fan. Där var du lite sen. Ja, jag var lite sen där. Jag blev rätt. Det bara stannade i huvudet mig.